Anglers Reach Lakeside Village är en camping med jättefina stugor som får plats med upp till 7 till 8 personer. Stora familjer får plats enkelt och ute på verandan på stugorna här så kan man sitta och ta en kaffe, fika och kolla ut över sjön i bakgrunden. Lakeside Village är också känd för att ha väldigt bra fiskeplatser. Så om man gillar att fiska så är det väldigt trevligt att komma hit. Det finns också i närliggande område så kan man gå och besöka grottor med en tourguide som visar och berättar lite om historierna bakom grottorna.